Hej på er! I detta videoklippet kommer jag att fortsätta med grundläggande basic-uppgifter. Här kommer en övning som har efterfrågats. Hur kan jag få min häst modigare inför nya saker och föremål? Som alltid handlar det allra mest om psykologi och att vi får tvåfotingar kanske behöver tänka om lite ibland när vi ska träna häst. Jag börjar med att visa en grundläggande ledövning som jag sedan kommer att använda mig av när jag introducerar nya föremål för hästen. När jag till en början leder en häst vill jag att den går bakom mig och inte vid sidan av mig. Oavsett vilken typ av häst jag har är den här övningen väldigt bra. Har jag en häst som är känslig och osäker kan jag vara ett stöd och en trygghet genom att gå framför och visa vägen. I takt med att hästen blir modigare och att självsäkerheten byggs upp kan jag successivt be hästen att istället gå framför mig. En bra övning även inför ridningen. Det är också en respekt i att hästen håller avståndet bakom mig. Om jag istället har en respektlös häst, bufflig och påig eller hur man nu vill uttrycka sig, så kommer jag undan dragkampen som inte sällan uppstår när man går vid sidan av hästen, genom att jag kan använda repänden som en svans. Om hästen är på väg förbi mig kan jag lyfta repet eller svinga det vid sidan av mig. Hästen går kanske in i det ett par gånger men kommer snart att lära sig att bästa platsen är bakom mig. Var bara noggrann med att om du svingar repet så se till att sluta omedelbart när hästen tar notis om dig. Tänk på att ge hästen tillräckligt lång lina så att han har möjlighet att hålla avståndet. Hur bra jag själv blir på timing och eftergift kommer vara ett helt avgörande för hur uppmärksam min häst i framtiden blir. Jag kollar av så att jag kan sända ut hästen ifrån mig och sedan bjuda in honom till mitten genom att flytta undan hans bakdel med min blick. Kom ihåg att när hästen sköter sin del, var noggrann med att stanna och vila, klia hästen. Vila och välbehag är en motivation. Att lära hästen att våga uppmärksamma nya föremål handlar egentligen om vänskapsleken. Den lek som kommer allra först. Ju större förtroende och tillit min häst har till mig, desto lättare kommer det också att gå att introducera nya föremål för hästen. Jag vill att hästen ska veta att allt jag tar fram till honom är ofarligt. Så, innan jag tar fram en presenning eller ett paraply eller vad det nu kan vara som jag vill vänja hästen vid, så börjar jag med vänskapsleken. Om hästen inte står still och accepterar beröring bara av mina händer eller repet, så är kanske chanserna inte så stora att jag ska kunna klappa honom med en presenning. Så, som alltid, börja från början. Jag fortsätter med den här ledövningen. Jag har hämtat min stick, min förlängda arm. Jag vill även kunna klappa hästen med den över hela kroppen innan jag tar fram presenningen. Hästen ska alltså stå på långt rep och även stå stilla då. Vänskapsleken lär ju även hästen att stå stilla. Och tänk på att använda rytmiska rörelser så att det inte blir som ingenting ska bli en överraskning för hästen. Behöver hästen röra på benen så låt den göra det. Jag kommer här visa hur jag tränar det här med en presenning. Det kunde ju lika gärna varit ett paraply eller något som skramlar eller vad man nu kan hitta på. Vi människor tänker ofta tvärt emot hur hästar fungerar. Låt oss säga att man tänker träna med en presenning. Då tar vi ofta med oss presenningen och går emot hästen. Om nu hästen är rädd för den här, då kommer jag att bekräfta hans misstanke om jag går emot honom. Men om jag däremot använder mig av ledövningen som jag visade inledningsvis och tar presenningen med mig,
Det är då mycket lättare att skapa förtroende och trygghet om det som upplevs obehagligt dras ifrån hästen till skillnad emot den. Man kan säga att motsatsen till flykt är nyfikenhet. Och när hästen börjar visa nyfikenhet på, i det här fallet, presenningen, så stannar jag och låter hästen lukta och bekanta sig med den. Viktigaste av allt när jag introducerar nya föremål är att alltid låta hästen få möjlighet att röra på benen. Jag jobbar alltid för att hålla hästen så lugn som möjligt. Blir hästen stressad är det kanske så att jag har gjort för mycket för fort. Men kom ihåg att om hästen av någon anledning blir stressad så måste den få röra på sina ben och göra av med energin. Håller jag fast hästen på kort rep är det ännu mer som talar till hans flykthjärna att ta sig ur situationen, och han kommer att bli ännu mer stressad. Det är kanske självklart för många, men jag säger det ändå. Ha aldrig hästen bunden när du tränar på detta. Se till att ingenting kan fastna. Nu har jag sadel på Spirit här, men det hade jag inte i början när jag tränade på med presenningen och liknande. Mentala pauser är oerhört viktigt och betydelsefullt, så pausa när det går bra och när du får positiva svar. All uppmärksamhet hästen riktar mot presenningen är bra. Låt hästen bita i den eller som här trampa och stampa på den. Spirit är inte det minsta rädd eller osäker, så då kan jag be honom att även gå över presenningen. Se om han vågar det. Om jag kan klappa hästen över hela kroppen så är det inte något långt steg till att hästen även kan bära den på ryggen. Om han tappar den och blir rädd, lägg då upp den på hans rygg igen och låt honom tappa den igen och igen tills han inte längre blir rädd när den ramlar i backen. Systemet jag har gått igenom här kallas approach and retreat, att man närmar sig och drar sig ifrån. Transporten och lastningssituationen är ett annat bra exempel på när jag använder samma system. Men då kan jag förstås inte dra med mig transporten framför hästen, utan jag får då istället successivt närma mig transporten med hästen. Men det kan vi ta i ett annat klipp. Som i allt annat, sluta när det går bra.